Matte 2. Uppgiften lyder att Rickard påstår att såväl median, medelvärde, variationspoäng samt typvärde kan bestämmas med hjälp av ett logaritmdiagram. Är det sant? Och då ska vi motivera vårt svar där. Och ett logaritmdiagram, det har du faktiskt i din formelsamling, hur det ser ut. Det är en låda kan man säga så. Och i lådan så hittar vi median, så det är helt korrekt att medianen kan vi bestämma där. Och variationsbredden kan vi också bestämma, för det är från minsta värdet ända bort till största värdet. Alltså största minus minsta. Då får vi variationsbredden på vårt logaritmdiagram. Men de andra två, medelvärde eller typvärde, det kan vi inte säga hitta i ett logaritmdiagram, en sån här låda. Däremot median och variationsbredd. Okej, nu så skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock och sen gör du om uppgiften om en liten stund.